Välkomna allihopa. Jag heter Mikael Tiberg och det är jätteroligt att så många är här nu. Vi når en helt ny målgrupp och jag tror att barnen kan lära oss lika mycket som vi kan lära barnen. Det skapar en fantastisk dynamik att just barn tillsammans med barn och att se deras spontanitet och inspiration. Vad man kan göra med en dator idag. Jag vill prova med att spela eller göra robotar. Så spottar ketchup och folk ansikten. Jag får upp en kopia av en iPhone. Och så kan jag testa här. Okej, det händer inget. För jag har inte sagt vad som ska hända. Men jag kan i alla fall. Jag kan dra igen det här. Jag kan. Bara idag så har vi ju sett barn som håller på med apputveckling, hemsidutveckling, spelutveckling, de pratar om programmerarrobotar och så vidare. Så inspirationen och hela. Det är en fantastisk miljö helt enkelt. Man kan ju inte göra fel, för att datorn går inte sönder av någonting med det. Så man ska liksom sluta och tro att man gör fel. Och så allting går på att förbeställa sig. Så att vi kan inte göra fel. Det ska man. Ja. Det är första gången. Ja. Det är första gången, ja. Och har du ritat dem nu eller har de? Det är mycket bra. Ja, och lite fysik och sådär. Man kan det ser lite elegant ut här idag. Men det här är någon tanke om att ni vill bygga en robot också, eller? Ja, det går, ja. Ja, det är klart det går. Det är klart att ska bygga en robot. Är det spelet sida? Det ska bli. Det ska bli det. Ja. Så vad har vi gjort hittills? En bild på det. Ja, utmärkt. En längd. A1. Som är där vi. Ska vara. Eller hur? Då ska vi säga att A1. Eller hur? Då vill vi det här stort. Inte ute vid sidan utan vi ska ligga under hästen nu, eller hur? Det är ju som vi pratar om vår tids hantverkare. Det är vad en programmerare är och det är det vi förmedlar till barnen. Det är ett hantverksyrke helt enkelt. Och det är roligt.